Nej, bloggepisod. Så ska jag vara. Det är med laggarkameran, det är min andra kamera. Så det är så. Ska man göra liksom. Och ska köpa en ny Tom! Ja, vi har 19 så har Tom med mig. Säg hej! Hej! Ja. Det är han som är i bandet som jag älskar. Ja, det var en bloggepisod. Jag tänkte prata om att jag har glömt öppna julkalendern på ganska länge, så vad ska jag göra? Jag tror jag gör det. Jag tänkte visa. Ja, jag tänkte öppna den här på min chokladkalender. Så jag ska öppna. Det är 22 idag. Tjejer men inte tomten. Jag har inte ätit den, men så 19 har jag 20 har jag inte öppnat. 20 år. Och bandanbans. Nej, jag vet inte vad det är. Och stjärna för första gången. Så ska det vara. Ska jag fixa det? Vad är det? Kolla. Jag har 16 år. Jag har 16. Var det 13? Var det 13? Gött. Gött när en boll. Ja, men jag kan bara sätta på Minecraft. Jag spelade Minecraft. Som inte kommer lägga ut på den här, för jag har en... Det kommer lägga alltså, ut på jag ska säga. En gång på YouTube. Så en kille som spelar Minecraft. Och låter spela. Okej. Så sökte på Minecraft och så träffade. Det här är min kommun som jag sagt. Jag kan lära mig på någon. Jag kommer lägga ut på min spelkanal. Ni kan kolla in där. Jag länkar den där nere. Nej, jag orkar inte. Vad var det 24? 22 lite efter. Här. Då. Här. Då. Då. Det här. Vad är det någonting? Vad konstigt det ser ut. Jultomten ser ut. Typ. Har den här kalendern? Nej. Har vi inte annat kalender? Nej. Det är typ sönder. Så, vad hände? Titta! Vad hände? skräpar dig. Kolla jultomten ser ut. Nej. Jo, det var någon som är försäljt på det. Du ser inte det, kolla. Ja, nu ska jag äta det också. Vad konstig. God, men jag är klart konstig. Ska vi spela vi? Varför äta?